Felix recenserar. Hej och välkomna till Felix recenserar. Och idag ska vi tyvärr kolla på den underbart dåliga filmen My Little Pony Equestria Girls. Jag har inte våndat så mycket inför en film sedan den första Barbie-filmen jag recenserade. Jag har försökt undvika den här filmen som om det vore en jävla böldpesttårta med cancertopping. Det räcker med att höra de första sekunderna av My Little Ponys filmsång för att jag ska få rysningar i hela kroppen som är starkare än 9,0 på Richterskalan. Alltså den här skiten är alldeles för jävla sockersöt för att få existera. Hur fan står folk ut med att titta på det här? Jag fattar verkligen inte. Och dessutom seriens undertitel, Vänskap är magi, får ni bara till att vilja spy. Och att budskapet alltid är klichéer som, var dig själv, tillsammans är vi starka. Det är dumt att ljuga och behandla andra som du vill bli behandlad själv. Gör det bara ännu värre, för de budskapen har vi inte redan fått nedtryckta i vår käft så att det räcker. It's a message that I feel like has been out there, but it's one that is worth repeating as much as possible. Nej! Bara håll käft! My Little Pony är en franchise med leksaker och filmer som funnits sedan 80-talet. Det vill säga alldeles för länge. När de först lanserades hette de My Pretty Pony och såg ut som smältande, kroniskt deprimerade hästar. Bara kolla på dem! Döda mig, snälla! Franchisen växer snabbt och idag är den gigantisk. Men för ungefär 5 år sedan, när den nya serien My Little Pony Friendship is Magic introducerades, tog allt en helt ny vändning. Nu var plötsligt fansen inte bara 8-åriga småkärar som älskar rosa, utan även killar mellan 13 och 35. Hur fan gick det till kan man undra? Tydligen var allt, som så mycket annat, 4chans fel. För de få som missat vad 4chan är, så är det ett forum där folk laddar upp bilder och där alla memes du hatar har skapats. När Friendship is Magic kom ut började massor av ponyrelaterade trådar skapas på 4chan, vilket gjorde att serien nådde utanför sin vanliga målgrupp. Detta har bara fortsatt att växa, och den här delen av fandomen kallar sig antingen Bronies eller Pegasisters. Jag har själv ingen koppling till serien, och det lilla jag sett, det räckte fan. Alltså, det är inget fel i sig att kolla på barnprogram som vuxen. Jag kollar till exempel på Adventure Time och Regular Show, men jag fattar verkligen inte vad folk gillar med My Little Pony. Det är bara rent jävla skit! Filmen jag ska kolla på idag är dock en film som även många My Little Pony-fans inte gillar. Till och med serien showrunner Lauren Fast har sagt att hon inte är så stort fan av filmen. Den gjordes nämligen bara för att kunna släppa en ny uppsättning med leksaker inspirerade av Barbie. Detta för att kunna nå ut till fler tonåriga tjejer. Det fick dock en hel del backlash eftersom att filmen fucking sög och deras underliggande agenda skiner igenom så in i helvete. Filmens poäng är nämligen att presentera alternativa mänskliga versioner av Friendship is Magics huvudkaraktärer. Storyn behövde därför inte make så mycket sens, så länge de fick fram att hästarna nu plötsligt är människor så nöjde de sig. Eftersom jag inte kollat ordentligt på serien så kommer jag bara utgå från den här filmen. Dessutom så kommer jag recensera den med svensk dubbning. Och innan någon säger någonting, ja, den engelska dubbningen är marginellt bättre, men storyn suger vilket språk man än ser den på. Kollar man på baksidan av DVDn finns det en feature som heter Ponyfiera dig. Jag vet inte om man vill veta vad det innebär, men vi får väl ta reda på det. Va? Om det här ska föreställa en tutorial för hur man skaffar sig med Little Pony-hårslingor har de verkligen misslyckats. Man får inte lära sig hur fan man gör. Och ska det föreställa en reklam för med Little Pony-hårslingor har de också misslyckats. För de kommer inte fram till någon poäng, typ köp det här möget, finns i alla butiker där mög säljs. Jag hade gärna skjutit fram det här till dagen då jag är död och begraven, men nu kör vi! Låt oss börja glo på My Little Pony Equestria Girls. Vad fan är det här för jävla perspektiv? Det är typ från sidan och ovanifrån samtidigt, alltså vad fan är detta? Bara kolla på det här! Det är för fan helt jävla platt, det finns inget djup i bilden överhuvudtaget! Ögonen vet ju inte var de ska fokusera någonstans, och det hjälper inte heller att allting är så jävla färgglatt att det fucking sticker i dem! Vi får se huvudhästen Twilight Sparkle. Jag spydde lite i munnen bara för att säga det där namnet. Gå i en helt tom stad. Precis som i Bionicle och Barbie-filmerna har de gjort en stor, majestätisk stad utan en jävla kotte som bor där. Är det verkligen så jobbigt att rendera några jävla pedestrians som går i bakgrunden? Twilight? Nej. Från och med nu kommer jag kalla henne för Twishite. Twishite har tydligen blivit krönt till prinsessa och ska på prinsessmöte. Vad exakt gör man på ett prinsessmöte? Dricker te och bestämmer vilka undersåtas huvud som ska huggas av, eller?
Trish är nervös inför mötet, men hennes magiska vänner försöker muntra upp henne. Du är nerv över väldighet! Så många bara hoppa runt och ropa jihau! 40 sekunder in och jag hatar redan de här jävla karaktärerna. Den här rosa jävla hästapollen heter Pinkie Pie och är många fans favorit. Men samtidigt så vill du bara krabba ihop en liten boll och gömma dig! Varför? Hur får man till att punktera med dina lungor med en jävla ishacka och suga ut det sista av mitt liv med ett sugrör? En mer irriterande jävla skitkaraktär får man fan leta efter. De får alla varsitt rum att sova i på slottet och Twilight pratar med sin dragpolare Spike innan hon ska gå och lägga sig. Varför är han en drake och alla andra ponnis? Gick något fel vid hans födsel eller? Hallå, för 14 minuter och 2 sekunder in i avsnitt 23 av säsong 1 så får man faktiskt... Håll käft! Ingen bryr sig egentligen. De går och lägger sig och värsta hawksykosen sätter igång samtidigt som filmsången spelas. Det måste vara så här, det känns när någon kräker i ens öra. På natten bryr sig någon in och tar Twilights krona och lägger dit en fejkad. Hur kan hon veta att det är en hund när hon bara sett någon gå runt i en svart huva? Skurken visar vara en pony med rött och gult hår och hon hoppar in i en spegel och tar kronan med sig. Drottningen vet dock vem det var som låg bakom den. Sunset Shimmer, en av mina före detta elever. Läxan man ska lära sig här är, hoppa inte av skolan för då blir du en skurk. Hon bytte ut Twilights krona mot den här. En exakt likadan. Faktum är att vi lika gärna skulle kunna använda den här för ingen kommer märka någon skillnad. Den stulna kronan var tydligen magisk och en del av kungarikets försvar. Om kronan inte är på samma ställe som några andra magiska föremål fungerar inte försvaret som det ska och utsätter alla i kungariket för fara. Vem fan designar ett jävla försvarssystem sådär? Om inte den här guldiga grunkan ligger tillsammans med de andra guldiga grunkorna så kan vem som helst invadera kungariket. Men inte det är jättekorkat? Jo, men om du hade sett avsnitt... KÄFT! Så för att rädda kungariket måste Twilight gå igenom spegeln och leta upp kronan. Men vart leder spegeln? Det är en portal till en annan värld. Varför står det en portal till en annan värld mitt i hallen? Vems jävla inredningsidé var det? I hennes våld så kommer ditt harmonielement utan tvekan att utsätta de som bor i den världen för fara. Harmonielement? Vad fan snackar de om ens? Har alla gått någon jävla indigo-barnkurs? Snart kommer filmen att försöka sälja något kristallsmycke som håller onda andar borta eller något annat jävla new age bullshit. Det finns vissa specifika regler för hur portalen fungerar. En portal som är öppen en gång var 30:e månad. När månen står som högst på den tredje natten så kommer portalen att stängas. Varför portalen bara är öppen en viss tid för 30:e månad förklaras dock inte. Det var väl bara för att det var lägligt för storyn. Förstår du hur viktigt ditt uppdrag är? Självklart! Det gör inte jag, så en ordentlig förklaring hade varit bra, men det får vi aldrig. Twilights vänner vill hjälpa till, men det får de inte. Att skicka in er alla kan skapa obalans i den andra världen. Det här är något som prinsessan Twilight måste göra ensam. Varför blir det obalans? Snälla ge mig någon substantiell förklaring till varför, inte bara, nej, det går inte. Och egentligen, varför skickar de en prinsessa ensam för att utföra det här livsfarliga uppdraget? Varför inte en vakt, en bounty hunter eller någon som faktiskt kan sånt här? Det är som att man skulle tvinga Stefan Löfven att gå ut med soporna varje dag i Rosenbad. Jag tror fan det finns viktigare saker han kan göra. Twilight går igenom portalen och Spike hoppar efter henne. Skulle det inte bli obalans om fler följde med? Eller okej, vi skiter i det nu. Ja, whatever. På andra sidan kommer hon ut förvandlad till en människa och Spike till en hund. Var är vi? Så portalen står mitt i en park. Om den är öppen 3 dygn i sträck, borde inte risken vara ganska stor att någon typ lutar sig mot statyn och upptäcker att portalen fucking finns där? Förresten, var fan fick Twilight sina kläder ifrån? Borde hon inte komma ut naken ur portalen i och med att hon är en jävla pony som inte har kläder? Missförstår mig inte, jag är glad att hon har kläder, men jag undrar vad deras jävla logik är bakom detta. De försöker krama ut så mycket humorlöst knas de kan av att en pony förvandlas till människa. Väck mig när något roligt och originellt händer. Du kan vakna nu. Var är vi någonstans i filmen? Det är bara att spola tillbaka och fortsätta där jag somnade. Vid parken ligger en stor high school och Twilight och Spike går på upptäcktsfärd. Vi måste verkligen hitta en spegel åt dig. Hon står ju vid en fönsterruta. Den borde ju funka som en spegel för fan. Oh, vad är jag? Jaha, så nu kan hon se sig själv i glaset, men inte innan. Alltså, vad fan? Plötsligt går halva skolan på rast samtidigt och Twilight går runt och undrar vad fan alla håller på med.
I bonusmaterialet ser de some of the experiences that she has there really would directly feel like something that you have gone through or seen your friends go through. För alla har ju varit ponny som gått igenom en magisk spegel och förvandlas till människor för att leta upp en krona som kommer rädda världen. Händer mig flera gånger då. För att förmedla Twilights förvirring har de såklart valt att göra ett musikalnummer. De har ingen magi här och vingar sig till. Den här låten är verkligen skräpmög deluxe och det känns som att de bara anlitade vaktmästaren till att göra den för att komma undan så billigt som möjligt. Texten låter också som att den är direkt översatt. I've never seen a place that's quite like this. Everything is turned around, this crazy world is upside down. Har aldrig förutsett en sådan plats. Överallt som ögat ser är allting vänt helt upp och ner. Google Translate borde för fan ha en kredit högre upp än röstskådespelarna. I korridoren träffar han på Sunset Shimmer som mobbar någon. Twilight säger ifrån och Sunset Shimmer går iväg. Ingen står någonsin upp mot Sunset Shimmer. Sunset Shimmer? Fattar hon på allvar inte förrän nu att det här var skurken? Hur jävla många personer med eldfrisyr tror hon att det finns? Känns som en mobbad är väldigt lik en av Twilights polare. Men det kan det inte vara. Ingen av hennes polare följer med in i portalen. Det hade ju varit skitkorkat om det var... Jag är... Fluttershy. Men, är inte det samma namn som ponnyjävelskapet har? I'm Fluttershy. Varför? Det här är ju så jävla korkat. Vännerna följer inte med in i portalen. Så i den här världen finns det alternativa versioner av alla ponnyerna som människor. Borde inte då Fluttershy känna igen Twilight? För om det finns alternativa versioner av alla de andra så borde det ju redan finnas en av Twilight i den här världen för fan. Fluttershy berättar att Sunset Shimmer var arg på henne eftersom att hon hittade kronan och gav den till rektorn. Candelos djurhem behöver fler frivilliga. Jag visste inte hur den hade hamnat där, så jag tänkte att jag måste ge den till rektor Celestia. Så hon fick kronan i huvudet, men märkte inte alls av portalen när hon lutade sig bak. Och hon funderade inte heller på var den här jävla kronan har kommit ifrån. Fast vänta lite, det här blir bara ännu dummare ju mer man tänker på det. Sunset Shimmer hoppar in i portalen ett par sekunder efter kronan gått igenom, så hon borde kommit ut precis efter kronan och sett när Fluttershy tog den. Dessutom så var inte Fluttershy ensam på skolgården, utan det gick en hel drös med människor förbi. Så någon borde ha sett att både kronan och Sunset Shimmer kom ut från portalen. Fluttershy tycker att Twilight ska prata med rektorn och ger henne också ett tips gällande Spike. Man får egentligen inte ha husdjur med sig till skolan. Du kanske borde stoppa honom i ryggsäcken. Det är så jag gör. Nej, jag fyller min ryggsäck med djur varje morgon. Det är inget konstigt och det är inte alls djurplågeri. Twilight går till rektorn som är en mänsklig version av drottningen i ponnyvärlden för att prata om kronan. Förresten, om hon nu är rektor på skolan, borde inte hon veta när det kommit en ny elev? Nej, jag ska bara kolla protokollet här, ska jag säga. Nej, du går inte här. Far åt helvete. Kronan används tydligen på skolan som pris till avslutningsfestens prinsessa. Ett pris som Sunset Shimmer har vunnit flera år på raken och hon tänker ställa upp i år igen för att vinna tillbaka den magiska kronan. Då har jag en simpel fråga. Om Sunset Shimmer kunde sno kronan från skolan innan utan problem, borde hon kunna sno den magiska nu också? Är det verkligen nödvändigt att gå igenom en tävling där det finns en risk att hon förlorar för att få tag i kronan? Hon kan ju bara sno den på 10 sekunder och få all jävla makt i världen. Förresten, om man kollar på tavlarna här så har prinsesskronorna sett olika ut varje år. Så detta året bara råkade kronan se ut exakt som den magiska kronan. Vad fan är oddsen för det? Eftersom Twilight tydligen är lika korkad bestämmer hon sig för att också ställa upp i tävlingen. Om jag vill ha min krona tillbaks så verkar det som att jag behöver bli avslutningens prinsessa. Nej! Det är inte det enklaste sättet att ta tillbaka kronan. Det är för fan det dummaste, för det är riskabelt syn i helvete och tar längst tid. Ah. Det är därför hon gör det. För att det ska bli en långfilm. Ha! Fuck you! När de ska käka luft ber Twilight Fluttershy om hjälp med vad hon behöver göra för att vinna tävlingen. Förresten, hon käkar en hamburgare. Tänk så det är hästkött i hamburgaren. Jävla kannibaljävel! Du måste försöka övertyga alla här att rösta på dig istället för henne. Twilight går för att anmäla sig som tävlande hos... Kinky Pie? Vänta, det var inte meningen att låta som en häst där. Vad fan gör den här filmen med mig? Festen är i övermorgon. Vilken jävla tur att den här skolans fester är synkroniserade med den magiska portalen! Pinkie Pie fortsätter vara irriterande så in i helvete, även som människa. Har du en tvillingsyra som bor i stan? Har en hund som heter Spike och ser ut exakt som den där? Men finns det redan en mänsklig version av Twilight som dessutom Pinkie Pie känner till? Alltså vad fan, då borde ju fler känna igen henne! Twilight skriver på anmälan och plötsligt kommer ännu en av hennes ponnypolare in i människofor. Men, det är ju du! Känner du mig? Ja, du är väl den nya tjejen som stod upp mot Sunset Shimmer tidigare idag? Vänta! Om Pinkie Pie kände igen henne innan, hur fan kan hon då fortfarande vara den nya tjejen? Och de andra borde ju också känna igen henne! Alltså, min jävla pallar inte mer av detta jävla skitet!
Trishet går iväg lagom till när Sunset Shimmer kommer in. Hon blir förbannad när hon får reda på att någon mer än hon tänker ställa upp i tävlingen. Jag ställer upp utan motstånd. Inte den här gången. Den nya tjejen har anmält sig. Va? Var är den här Twilight Sparkle? Hur fan kan hon läsa det där kladdet? Går hon en kurs i doktorshandstil på skolan? Senare råkar Twilight gå förbi delen av skolan som är hemsökt eller något. Ah, en läskig korridor. Det är nog bäst att gå in här. Självklart överrumplar Sunshit, Swim och Twilight och de börjar prata om kronan. Vad händer när man tar in ett av harmonins element i den här världen? Okej, okay, så kronan är harmonielementet som de snackar om innan. Kunde de inte gjort det lite tydligare och inte bara anta att alla vet vad det är för någonting? Vet du inte det? Allvarligt! Bara håll käften. Det är inte särskilt konstigt att man blir förvirrad när drottningen säger... Förrän det var alldeles för sent för att leta upp kronan och ditt harmonielement. Här nämner hon ju kronan och harmonielementet som att det är två skilda saker. Har man inte hängt med i serien och sett exakt rätt avsnitt så fattar man inte vad fan hon pratar om. Sunset Shimmer hotar Twilight och ber sina generiska hejdukar förstöra för henne. När kronan och dess makt är min så kommer Twilight Sparkle att ångra att hon satte hoven i den här världen. Hon blev till en människa när hon gick igenom portalen så hon satte inte hoven i den här världen, men... Bara en liten detalj, va? Twilight går till biblioteket för att plugga på hur det är att vara människa. Alltså, vilket jävla bibliotek har en instruktionsbok på hur man beter sig som en människa? Twilight försöker använda en av datorerna på biblioteket, men klarar inte av det. Hon klarar inte av att öppna en dörr innan heller, så hennes IQ måste fan vara under 30. Sunset Shimmers hajdukar filma allt för att hon ska kunna ladda upp videon på YouTube och se till så att Twilight blir mobbad. Den enda användbara boken hon hittar är en årsbok där man får se att Fluttershy och de andra var vänner tidigare innan Sunset Shimmer dök upp. Hon tänker använda årsboken för att läsa hur de olika grupperna i skolan tänker, men nästa morgon har alla sett den pinsamma videon hejdukarna spelat in och skrattar ut henne. Då plötsligt blir hon indragen i ett klassrum av en annan av sina ponypoolare som heter Rarity. Åh, ja det här blir jättebra! Nu kan ingen känna igen dig! Varför vill Rarity hjälpa Twilight? De känner inte varandra i den här världen! Eller gör de? Plötsligt kommer alla de andra gänget in i klassrummet och visar för Twilight att Sunset Shimmer har gjort en hatkampanj mot henne och att hennes chanser att vinna typ är noll. Inte för att det kanske gör någon skillnad, men jag kommer att rösta på dig. Men det betyder ingenting! Alla vill hjälpa Twilight, men de kommer inte överens. Jag bidrar gärna med en hjälpande hand till någon som faktiskt uppskattar det jag har att erbjuda. Sunset Shimmer har vänt alla vännerna mot varandra genom att få det till att se ut som att de har ljugit för varandra. Fast, varför gick de då tillsammans i korridoren för 5 sekunder sedan? Sunset Shimmer, inte den som förstörde min tysta minut för hemlösa djur med fyrverkerier och smällare. Pinkie Pie förstörde det. Vad snackar du om? Jag fick ju ett mess från dig där du skrev att du inte ville ha en tyst minut utan ett stort partaj. Va? Jag har aldrig skickat ett sånt mess. Har du inte? Du tror väl inte att hon har skickat de där e-mailen till mig också? Va? Så de har inte ens pratat om det förrän nu? Frågade du aldrig Rainbow Dash varför hon inte dök upp? Exakt! De verkar inte ens ansträngt sig lite för att kolla om de här sms'en faktiskt stämde. Dessutom, Sunset Shimmer måste ju för fan vara hackermästare nummer 1 om hon lyckas hacka allas e-mail och telefoner. Alla blir vänner direkt och cowboyhästtjejen bestämmer sig för att be Rainbow Dash, som inte var där när de bråkade, om ursäkt. De bråkar i 3 sekunder och sen är de vänner igen. Alltså hela den här jävla konflikten är ju rent jävla bullshit. Rainbow Dash utmanar sen Twilight på fotboll som ett krav för att hjälpa henne i tävlingen. Den här 2 minuter långa scenen är helt jävla meningslös och kunde lika gärna hoppats över. Förutom för att skurken står och spionerar och tar några kort som hon får användning för senare. Kunde de inte gjort det på ett lite snyggare sätt istället för att ha en så här lång jävla avstickare? Nu när hela gänget är samlat går de till ett café. Där råkar Twilight gå in i en kille hon sett tidigare och de har ett standard meet cute. De gör dock absolut ingenting med den här subplotten. Killen får bara ett par minuter screentime genom hela filmen och deras relation, om man nu kan kalla den för det, fyller inget syfte för storyn. De har verkligen bara klämt in det här för att tvinga fram en kärlekshistoria. I alla fall, de börjar planera hur de ska se till att Twilight vinner prinsesstävlingen och Rarity har fått den genialiska idén att de ska sätta på sig hästöron och hästsvansar. Huh? Vi är alla så olika varandra, men innerst inne tillhör vi ändå Canterlots unga! Tydligen så är skolan symbolen häst, för vad fan skulle det annars vara? Och genom att sätta på sig hästöron och hästsvansar ska de få hela skolan till att stötta henne. Ja, nej, jag tror inte det, va? Vi klipper sen till matsalen, där snubben tar en bild på en varmkorv med sin miniräknare och hela hästgänget kommer in och sätter sig vid sin respektive grupp. Är det seriöst ingen som reagerar på att de helt plötsligt har matchande outfits? Lyssna noga, vi har någonting.
Ja men för fan. Så nu ska den sjunga en sång om hur fantastiskt Twilight är. Och på något sätt ska det göra så att alla vill rösta på henne. Jag kommer vara mig själv, vad jag än tar mig för. Vadå var dig själv? Du har ju för fan ingen personlighet. Hallå, i avsnitt 5 har hon faktiskt personlighet. Du borde ha sett det. Jag märker också att de sträckt sina Google Translate-kunskaper till det yttersta i den här låten. Nu tror jag inte att originaltexten är något lyriskt mästerverk, men den här översättningen är fan pissdålig. Eftersom hela skolan är jävligt lättövertygad så får de såklart alla på sin sida. Sansa Chimmer ser dock allt och får sabotera för Twilight, ser han till sina hajdukar och förstöra festdekorationerna och skyller sen allting på Twilight. Twilight blir indragen till den biträdande rektorn som säger att hon kan bli diskad från tävlingen. Sansa Chimmer har klippt ut bilderna hon tog när Twilight spelade fotboll och lagt in dem på bilder där hennes hajdukar förstör dekorationerna. Hur fan fick hon till de här bilderna? Twilight och hajdukarna har inte alls samma kroppsform och bilderna togs i helt olika ljus så de borde inte matcha alls. Twilight's love interest kommer dock in och har hittat originalbilderna så det här hindret undanröjs direkt. Och det är typ hans enda syfte i den här filmen. Jag uppskattar att du visar det här för mig. Jag skulle ju fatta det här själv om jag inte var helt jävla hjärndöd, men jag uppskattar verkligen att du visar de här uppenbara bevisen för mig. Festlokalen har dock förstört så mycket att de måste skjuta upp balen till dagen efter. Och Twilight får panik eftersom hon då inte kommer hinna ta sig igenom portalen igen. Hon springer till en klädaffär där alla hennes pollare, see what I did there, väldigt lägligt står och hänger. Är allting okej där inne? Ja då! Nej, det är inte okej. Det är inte alls okej. Vi kan fortfarande höra det vet du va? Vad ska vi göra nu? Säg sanningen. Nej. Det är verkligen det dummaste hon kan göra nu. Om man säger att den är en hästalien från en annan värld kommer ingen av dem hon har försökt övertyga till att ta henne på allvar längre och då kommer hon garanterat förlora tävlingen. De här tjejerna gillar dig förrän du är inuti. De kommer inte att tycka annorlunda om dig bara för att de får reda på att du är en ponyprinsessa i Equestria. De har känt henne i 2 dagar. Hade jag känt en trevlig tjej i 2 dagar och hon helt plötsligt kom och sa att hon var en prinsessponny som kom från en annan värld hade jag backat därifrån jävligt snabbt. Hon går ut från omklädningsrummet och berättar vad som hänt med festlokalen. Men avslutningsfesten måste vara ikväll. För att du är från en annan värld där du är ponyprinsessa och kronan har ett magiskt element i sig som funkar med några andra element som inte har någon kraft om de inte är tillsammans och du behöver dem för att skydda din värld. Om du inte får kronan ikväll så är du fast i den här världen och kan inte komma hem på din värsta långa tiden! Vad i helvete hände precis? Hur fan visste hon det där? Jag gick på känsla. Så fan i helvete heller att du gjorde din jävla hästajävel! Är du en ponny? Är du en prinsessa? Är du från en annan värld? Det är... avskritt! Nej! For fuck's sake! Nej! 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 Vilken jävla fucking tänkande människa skulle bara köpa det där rakt av? Det är ju 3 fucking lager av osannolikhet! Så nu när de hoppat över en hel ocean fylld med hajar så bestämmer de sig för att fixa festlokalen. De har ingen tid på sig och knappt några resurser, men de har ändå allt de behöver, nämligen teamwork. Vi fixar här en bagatell. Men vad fan, det där är ju inte teamwork. Det här är teamwork. Tack vare det här så blev festen av ändå. Du får min röst, Twilight. Min med. Du fick mig till att städa en massa skit för att du själv ska vinna en tävling. Du är grym! Sansa Chimmer står dock i ett gympaförråd och ser allt som händer. Hon bara stått där och stirrat under hela tiden som hon har städat. Nästa gång jag ber dig söka ner lite så försök att behärska er lite va? Jag behöver att den här festen blir av nu precis lika mycket som hon. Men vad fan? Varför sa hon då ens till dem att förstöra dekorationerna? Varför gjorde hon inte bara någonting som förstörde för Twilight och inte för henne själv också? Alltså den här filmens logik får ju fan ens hjärna att förmultna. Hur som helst, hästtjärna går till klädaffären för att fixa klänningar till balen. Måste säga att det är jävligt dålig planering att köpa det samma dag som balen är. Efter 3 minuter långt prova klädermontage är det till slut dags för festen. Till att börja med vill jag bara säga att ni har alla gjort ett hästjobb med att få i ordning här. Hästjobb? Alltså bara fucking håll käften. Rektorn presenterar vinnaren och självklart är det Twilight. Men när hon går upp för att ta emot kronan kidnappar Sansa Chimmers hajduka Spike. Hästtjärna jagar ut dem till portalen på skolgården och där står Sansa Chimmer med en slägga. Kom inte närmare! Yes! Snälla bara slå in skallen på de här jävla ponjävlarna för jag står fan inte ut med dem mer. Åh, det skulle jag aldrig göra. Jag är inget monster. Nej, fuck you då.
Ge mig kronan så kan du åka hem till Equestria ikväll. Eller behåll den och få stanna kvar för evigt. Hennes sista utväg är så att slå sönder portalen med en slägga. Har hon fucking tänkt igenom det här alls? För släggan kommer bara flyga igenom portalen och in i ponyvärlden och sen inget mer. Så, vad blir ditt svar? Nej! Wow, har hon faktiskt fattat att det här bara är ett tomt hot? Equestria kommer hitta ett sätt att överleva utan mitt harmonielement. Men det kanske inte den här världen gör om jag lägger den i dina händer. Vad fan, Twilight ponyjävel! Den där kronan är det enda som håller ponyvärlden säker! Hur fan ska du kunna kalla dig för en prinsessa när du skiter totalt i landet du styr över? Och på vilket sätt skulle Sunset Shimmer kunna förstöra den här världen? Det enda hon gjort hittills är att typ vara lite elak på en skola. Alltså, hon är inte fucking Adolf Hitler! Hon är lika illa som Hitler skulle varit om han var en enbent vandrande pinne med astma! Hon är inte värd att riskera hela sitt hem och alla sina vänner för! Sunset Shimmer nöjer sig såklart inte med det, utan kastar efter kronan. Efter en lång och pisstråkig scen där de jagar varandra och kastar kronan mellan sig, lyckas de få tag i den. Oh jävlar! Kom igen, nu måste hon för fan förvandla sig någonting häftigt. Wow! Det där är riktigt jävla lame. Filmen hade fan ett gyllene tillfälle att göra en stor vändning nu. Att hon typ förvandlas till en Godzilla-pony som trampar ihjäl alla i stan. Men istället blir hon bara ett flygande pentroll. För fan. Fast vänta lite nu här. Varför aktiveras den här kraften när hon tog på sig kronan men inte när Twilight gjorde det innan? Och skulle inte den här kronan vara helt maktlös om den inte var kombinerad med de andra harmonielementen? Eller vänta. Herre fucking gud, om nu kronan ger den här kraften så fort hon tar på sig den, varför bröt hon sig inte bara in hos rektorn direkt så fort hon fick reda på att Fluttershy hade gett kronan till rektorn? Hon kunde ju uppenbarligen bryta sig in och ta fejkronan innan utan problem, så varför kan hon inte göra det igen istället för att spendera tid på den här meningslösa, tidskrävande jävla tävlingen? I alla fall, Sunset Shimmer använder sina nya krafter för att ta kontrollen över skolan. Vänta, var det där The Wilhelm Scream? Det var det! Okej, jag tror kanske inte att alla vet vad The Wilhelm Scream faktiskt är. Det är en skrikljudeffekt som används i över 300 filmer ända sedan 50-talet och som de flesta garanterat hört minst en gång. Lyssnar man noga kan man till exempel höra det på flera ställen i Star Wars och Sagan om ringen-filmerna. Om det här är menat som ett easter egg får filmen faktiskt ett litet plus i kanten. Vi ser det om alla 2000 minusstreck i kanten då alltså. Sunset Shimmer tar kontrollen över elevernas hjärnor och skapar en stor zombie-armé som man ska använda för att invadera ponyvärlden. Jag vill ha Equestria! Aldrig! Jag har magi och du har inget! Hon har oss! No offense, men jag tror att magin är lite starkare. Push it to the limit. Ungefär så här borde det sluta. Men det gör det inte. Va? Exakt. Va? Magin i min krona kunde sammanlänkas med det som var med och skapade den. Va? Jävla Sailor Moon-montage och de förvandlas till människohästhybrider. Alltså, vad fan är det som händer? Kronan kanske sitter på ditt huvud, Sunset Shimmer, men du kan inte använda den. För att du har inte den allra starkaste magin, vänskapens magi. Så, deras vänskap är bokstavligt talat magi. Fuck you, filmjävel! Det här är en så jävla typisk Deus Ex Machina. Den riktiga magin fanns inom dem hela tiden. De behövde inte ens kronan. Nähä, då är ju hela deras quest efter kronan totalt jävla meningslös. Och om vänskapsmagin nu är den starkaste magin, varför finns då den här kronan överhuvudtaget? Twilight och de andra är ju redan vänner i ponyvärlden, så då borde de redan ha den här kraften där. Då är kronan helt onödig som deras försvar. Men egentligen, även om de inte redan skulle ha kraften, så är det ju helt jävla onödigt att Twilight skulle behöva gå igenom allt det här. Allt som drottningen sagt är att det blir obalans om för många passerar genom portalen. Och om det inte blir obalans när både Twilight och Spike gick in, så kunde de ju lika gärna skickat en jävla bounty hunter till att börja med. Då hade de fått tillbaka kronan på nolltid, för skolan ligger 20 meter från portalen, och då hade de inte heller behövt riskera sin jävla prinsessa för fan! Och som en sista regnbågsfärgad projektilspya rätt i ansiktet så formar de sig till ett hjärta och skjuter iväg en regnbåge mot Sunset Shimmer. Snälla skjut mig! Bara skjut mig med en jävla slagskeppskanon! Bara gör det! Tack.
Nu känns det bättre. Så skurken är besegrad och eftersom att det ska bli ett lyckligt slut för alla så överlever hon och ångrar sig. Jag är verkligen ledsen. Jag vet ingenting om vänskap. Det tror jag att de kan lära dig. Du kan ta mina vänner, jag behöver inte dem längre. Fuck you guys! Twilight får tillbaka sin krona, men innan hon drar hem går de alla in i skolan och dansar. För det är skitsmart att göra det när någon precis sprängt ett stort jävla hål i fasaden. Hon dansar med sitt love interest som totalt får typ 3 minuter screentime i filmen och sen tar hon avsked av sina vänner och går igenom portalen igen. Sen zoomar vi ut från det platta kungariket och sen är eländet äntligen slut. Så det där var den infernaliskt jävla korkade filmen My Little Pony Equestria Girls. Den här filmen är bara ren jävla smörja. Den är full med logikfyll och plotthål som är så stora att man undrar om de ens läste igenom manuset innan de började spela in rösterna och animera skiten. Jag såg 2 avsnitt av serien när jag gjorde research till det här och även om jag tycker serien är rent jävla mög så är den mycket snyggare animerad och mycket snyggare klippt än den här filmen. Röstskådespelarna är också rätt så mycket bättre på engelska än på svenska. Detta är verkligen som en böldpesttårta med cancertopping. Om den hade lagats av Stalin som tryckt upp den i satans rövhål där den fått mogna i ett halvår och därefter täckts i regnbågens färger med giftig målarfärg. Det har varit en fucking pina att ta mig igenom den här filmen. Inte bara en gång, utan 2 gånger. För er skull! Men den här snubben har ju ett scoutmärke på sin halsduk så filmen får 10 av 10. Efter 3 minuter långt prova klädermontage är det till slut dags för festen. Eller hästen, you know.